Ja, då var man tillbaka vid Little Jacob. Det var bra där han dog senaste gången. Hur ska han dö? Nej, jag ska. Ska vi fullt rök? Nej, jag ska inte ha honom. You're bad boy, Nico. You're bad boy, Nico. Eller ska han säga i mål? Jag är man ska. Jag vet inte om man säger det. Ja, tack. And the heart breaks. And the cracks begins to blow. Show me. Jag får alltid för mig att det ska, att de sjunger blow. Blow. Så det blir lite fel så där. Kan du hoppa över nu? Bra. Hade inte velat. Nu håller du på att bugga sig. Jag vet inte varför. Oj. Ja då. In the ground. Okej, nu ska vi skjuta ännu mer folk och få ett damn. Varför ramlar du i trappen för? Dammer. Q ska vi trycka på. Q. Testa vad som händer om vi sjunger Q. Okej, nu är jag väldigt random. Bara så att ni inför er att jag är så här på riktigt. Men ja. Fyra många skott jag slösar på. Nej, jag vet. Fuck. Vänta, kom. Badman Nico, nu är jag tillbaka. Nu tänkte jag över hela Skype och hela saken. Så ja. Headshot. Jag sköt han i huvudet. Han springer framför mig, jag skjuter han i huvudet. Han fortsätter inte skjuta. Wicked, precis. Teabag. Okej, nu. Oh yes, shotgun. Oh yes. Bam. Nu har jag fått liv också. Och här kunde man inte gå ut. För man kunde det. Vad är det för skit? Nu har jag massa choklad på mig. Eller är det choklad? Nej, nu ska jag inte vara så äcklig. usch. Nej. Bil. I want a car. Inte den. Vad gör du? Ta så. Ja, det här. Va? Oj. Du blev skjuten en gång i bröstet. Nu måste du dö någon gång. Vi tar den här bilen bara för att den är helt tom. Den är full av ett lik. Den är full av en... Den hade inget lik. Okay. Vem bryr sig? Don't mention, it was a pleasure. I look out for Padma like how you look out for Roma. He's my cousin. Blood be the thickest band there is, you know? It's my cousin. Roma. Jag tror att det här är en liten shortcut. Jag tror att det kommer gå. Etc. Jag pratar så himla cool. Oh my god. My brother. Asshole. Right, my brother. Oj, vad håller jag på att köra? Jag kör bara. Ja.
Thanks for everything. We're there. You listen to something and say, yo, we are we're here, Amos. You talk to your soul. See you later. Så himla skönt i morse. Eller nu är de. Ja. Nu ska vi gå till Vladiboy. Även fast lite Jacob kommer att ha ett uppdrag för oss snart. Tror jag. Jag är inte säker, men jag tror det. Sen jag tror att... Jag tror inte det blir så himla mycket skjutning med Vlad. Det blir mera biljakter och sånt, tror jag. Det är roligt, roligt. Det är inte så himla kul, men... Eller, jo, det är roligt. Oj, oj. Shit, vad gäspig jag var då. Nu gäspar jag inte, men... Man kan ju känna på min röst att jag har gäspat. Nej, jag ska. Roman, yeah. Nico, as you're my cousin, I want you to use family business how you like. Ja, jag vet. Men du bör. Sätt mig upp tjock. Så jag tänker nu. Skikt. Nej, det där är faktiskt ganska bra grej. Han kommer att... Oj, oh, förresten, vem tycker ni? Ni någonting ni kan skriva i comments så att det inte blir så himla tomt. Nej, faktiskt inte. Jag tror det kommer bli någon som säger typ first, oh my god, I'm first. Men jag bryr mig seriöst inte så mycket om folk säger first. Jag har aldrig riktigt gjort det. Comment som comment liksom. Man skriver ja, jag är sexy. Big deal, alltså first jag är sexy liksom. What? My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple. You joking, right? This is a joke. You're playing hey, a joke on me. Mallory, tell Fettig his cousin is okay. He just walked in. Great girl. Yeah? Stay away from her. Of course. Now listen, you did good with the people the other day. But now one more peasant is trying to avoid pain. Who? Moskovsky jerk, who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done different. Says he will call cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a bit. Let him know. Might is right. Hey! Stop that smoking back there! Marshall! Easy, buddy. Go on. Do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me. I see anyone, I don't know you. Ho, ho. Love, говорит. Да, да. Что ты хочешь? Быстрее, я очень занят. Okej, nu tar vi en bil här. Ja. Ja, just det. Vi ska... vad är det här för uppdrag? Vi ska... vi ska... läxa upp en snubbe. Tror jag. Och först ska vi köta ner den. Så. Vi tar och parkerar här. Nej, men jag gjorde det ändå, så jag skojar egentligen inte med någon. I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me! Take this! Det ska vara i slow motion. Vlad boy! Den är en ganska bra bil, måste jag säga. Nu ska jag hotwire den här bilen lite grann också. Ganska bra bil här. Ganska snabbt. Protect yourself. Take a condom. Oh yes. Exactly what I meant. Jag vet inte. Damn. Jag vet inte, jag är på död humör idag. Kör in i saker och... Jag vet inte. Det roliga är att nu lutar jag mig tillbaka i stolen och där råkar jag slå på min nick. Yay. Åh nej, skit. Du måste sko... Du måste sko... Orgasm. Nej, vänta. Åh! Där blev jag rädd. Det var ju roligt att alla ska köra på mig också. Åh, oh, där också. Two. Du. Och typ ingen pressure.
fool. I'm driving over under your car, fool. Fool. Jag bryr mig seriöst inte om jag får polisen för. You're making this harder for both of us. Ja visst, gör det du, tjockis. Jag tror jag sköt på en av hans däck där. Åh, oh, yes. You got me, okay? You got me, okay? Vlad, the money you owe him. I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man. You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Han är så himla kall. Jo, just det. Jag hann inte berätta eller säga ursäkta för att jag bara glömde bort. Men vem tycker ni är den bästa karaktären i GTA IV? Är det... Nej, förresten. I alla GTA. Topp 10. Eller topp 5. Skriv det. Topp 5. Där ligger en duva som jag tänker skjuta. Jo. Flying rats. Det måste vara duvor. Ja. Nej, men vem tycker ni är... Eller vilka fem bästa är de bästa... ja... huvudpersonerna eller... Egentligen så finns det ju bara fyra spel. Kommer ju inte gå, men egentligen går det. Men vem bryr sig? Säg karaktärer. För själv tycker jag att först delad första plats. Jag skulle säga att CJ och Nico är ungefär lika coola. Eftersom Nico är så himla kall och CJ är så himla nej. Men CJ är lite så här. I come from Groove Street. I got my mams on my boat. I went anywhere I brought her home. I brought her in a dialect. I'm learning a dialect, man. Remember you say? Can I say in dialect? I went in there. Remember you say? Okay. And my tips are there. I'm not like, some... He has a life, bro. He has a life. Och sen förlorar han sitt liv när han skjuter sin första person. Nej, men jag tycker om han ganska mycket faktiskt. Jag är en GTA-spelare så jag har spelat varenda spel. Om jag ska säga mina topp 5 är nog... det första spelet är också en delad första plats som det är det här och... Och eller det är en andra plats. Och sen första plats tycker jag är The Battle of Gatone och Tila. The Lost and Dead. Ja, det är de spelen jag tycker är bäst. Och det är ju en serie så att de är ju, det är det spelet jag tycker är bäst. Liberty City Stories, den nya då, är det bästa. GTA. Nej, eller ja. What's wrong with you? You gonna jump me? No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail. Great. Yeah, wild. Yeah, I guess you're right. So who the hell is Mikhail? Hey, Mikhail's a man. Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding? No, not yet. Fuck this. Come on. Fuck this. I'm walking here. Let's go. Det roliga var att den där cutscenen... Ja just det, han den där, Hobon. Han finns med i GTA 5 trailer om ni kollar på det. Okej, nu pausar jag den för jag vill inte få copyright även fast... Ja. Om de får för sig någonting. För sig. Nu låter jag som en vad heter det? För sig någonting. Om de får för sig någonting så kan du liksom ta och skita på dig. Okej. Det här är ett uppdrag som kan som jag kan losa på. Jag säger för att det är ganska svårt att ta den här snubben som är här uppe. Så jag är lite orolig just nu.
Men det ska nog gå, tror jag. Det går nog säkert bra. Så jag skjuter fören. Tror inte det går. Eller vänta, är han där? I den där svarta buren. Nej, det ser inte ut som det. Vi tar den vi hamnar närmast. Det är svårt att välja, men den där var närmast ju nu. Det är roligt att han bara gick igenom den där tjejen. Oj. Oh. Så mina topp 5 GTA-spelen är nog... på första plats är det ju T-Lad och The Ballad of the Gay Tony. T-B-O-G-T, så är det. Ja, förkortningen, om ni vill ha den. Och sen, ja, det är det bästa GTA-spelgrejen. Och sen kommer nog... jag säger faktiskt San Andreas, faktiskt där. För det är ett spel det är riktigt bra, helt enkelt. Nej, det blir ingen shooting här. Glömde bort. Det är ett riktigt bra spel. Så det får andraplatsen. Sen GTA IV får tredjeplatsen. Liberty City Stories, det gamla, får fjärdeplatsen. Jag vet inte, jag har lite svårt för den fjärde, men... Det måste nog vara... Nej, 50 minuter. Det måste nog vara... Vad han höll sig kvar! Han håller sig fortfarande kvar! Perfekt läge för att göra så här. Åh! Åka in i trädet bara. I have your new car, Vlad. It's not pretty though. Real dirty. Dirty? I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole Jockel family drives around in a dirty car. But it's not the way over here. Fucking business don't do nothing right. Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt. Relax, man. You should lose your... Det var jättedumt av mig. Jag vill ju bara köra in i den här snubben och sen... Helt plötsligt kör man in i träd. Vad är det för skit? Jag har ju ett godistroll, så jag har till och med en chipspåse, eller... Vad heter det? Ja, kommer tillbaka när jag är där. Så, då var man tillbaka. Och du som håller i så himla bra. Vad släppte du för, dumhäst? I have your new car, Vlad. Ja, det här stället. Skit. Det var rätt snyggt. I could fuck this car up worse than a little dirt. Relax, man. You should lose your age. There is a car wash over in Saratoga Avenue. Just to take it over there and then to my lockup just up Mohawk. You know what? I ain't doing that. He was reluctant. He's dead. Tänker inte göra det. Jag tänker ändra färg på den istället. Eller, vet jag, inte ändra färg. Men gör den snyggare. Eftersom jag åker lite. Shit. Såg ni hur långt hon flög? Men CP-störda polis huvud, seriöst, dum i huvudet. The only word for that shit. I want it white, bitch. Ja, de blev grå. Ja, det är snyggare färg tycker jag. Vit är alltid såhär skabby. Grå ser lite mer carbon ut. Det ser snyggare ut. Lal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 
la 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 la. Så. All right, Dan. All right, Dan. Nu ska jag kniva sönder en tjej här. Jag kan inte ditt huvud vara exakt där. Då tar jag det i ett. Det var ganska brutalt faktiskt. Bara två hits. Jo. Undrar om man kan göra så här, vänta. Ut, ut med skit. Flytta på det tjockis. Nu får ni lite mera jobb, tror jag. Vad håller du på med? Jag ska försöka sälja den här bilen här. Jag vet inte om det går, men... Nej, går inte. Men jag parkerar den där ändå, för det ser snyggt ut. Oh ja, oh ja. Där är det där laundryt som... jag vet att ni såg det, så det är därför jag går in där nu. Bam! Bam! Bam, you see this bitch? You see this? Jag vill veta vad den där tjejen är. Eller killen är. Är det du? Nej, det är inte. Special offer. Special offer. New size. Mountain fresh. Jag vet inte vad det där ska misstolkas med, men någonting är det säkert. Du är säkert när mannens tjej, så jag vet inte, jag ska kolla hur snyggt det blev. The damages, så att säga. Åh, pengar! Åh, det där visste jag inte att man kunde göra. Shit. Price, price, nice price. Burger King. Oh ja, det här är en snut. Jag ska ta närmsta bilen och åka till Vladiboy. Så får vi några missions done också. Det är skönt för nu pratar jag den här dialekten igen. Åh, du måste skoja med mig. Du. Skatso, ser du det här bumpet i Magnum? Han hade pistol! Vilken bög. Det säger jag som aldrig tjockt. Borde inte snutarna använda pistol nu eftersom jag har använt mitt shop eller skjutvapen i taget? Det är konstiga saker som går runt här i Liberty City. Liberty City. Oh ja. Aj. Det måste ju bli. Fattar hur mycket ondhet jag föser ut med när jag kör på en människa. Det måste ju göra väldigt ont på stackars människorna. Eller egentligen är de inte så stackars. Men vad är det där? Nej, men så gillar jag GTA San Andreas för att det, man kan gå in i hus. Alltså, många hus. Väldigt mycket. Strippklubbar. Egentligen inte så mycket strippklubbar, men... Eller, det är ganska mycket. Massa andra så här grejer som... Ja, jag vet inte. Det är ganska kul. Och jag tänker inte kolla på en cutscene, för jag vill... Precis vad jag vill ha. Lite sol, vind och vatten. Höga berg och djupa dalar. Fy vad gej det är att sjunga så här. Kan vi lyssna på Deadmau5. Alltså det är så himla gamla låter. Jag har typ inte lyssnat på dem här på flera år sedan. Fast, ja. Nej, jag drog bara in nedladdade låtar. Ja, men kom igen. Just man kan inte... You're the guy I meant to kill. Ivan, the not so terrible. Det är ju en... Man ska... jaga han bara. Man ska inte... Ja. Shit, you are starting to annoy me. Jag vet inte varför vi alltid får såna här låtar in i... In i våra biljakter. För det, jag tror jag har fått den här låten två gånger i biljakten. Där slog jag till micken igen. Hoppas inte göra någonting. Fy vad jag längtar efter GTA i... Eller... Fy vad jag längtar efter GTA V. Fy 17, mamma, vad det ska bli kul.
Första gången jag säger för 17 namn, jag vet inte varför jag sa det, det var så lätt asfult. Skit, varför ska jag hålla på och prata bort hela tiden? Ja, det gör inget. Bra, Madeus, bra. Där gjorde du så att han fick världens raka. Fuck. Var inte vad jag ville. Ah, nu har han gått ur. Oh, nej! Varför kör? Nej! Varför hoppar jag ut? Nej! Du vet att man kan dö av att göra sådär. Så man ska inte... Ja, nu sitter ni där va. You don't care! Så jag spelar GTA i 5 år så här. Fy sjukt. Men... For fudge. For fudge sake. Jag vet inte om jag kan skjuta den här, jag tror jag kan det. Men, och så teleportades han dit. Jaha. Jaså, han kan inte dö här. Han kan inte dö här. Nej. Woo! Bunny jump! Bunny jump! Bunny jump! Ja, så himla skön låt alltså. Jag vet inte om den går så, men den låter så. Bunny jump! Ja, oh, där är Paris och hjulet. Fy sjutton, varför säger alla Paris ut? Vad är det där för jump? Okej, okay, hoppa! Wow. Skills, Nico Bellic. Här lär man sig att hoppa över murar och grejer. Fast det vet ju jag redan för att jag är pro. Bun jump! There ain't nowhere left for you to run. Jag vet varför jag gjorde så här. Varför springer du fram till mig då? Okej, okay, vänta. Jag älskar det där. Det roliga var att första gången jag gjorde det så hoppade jag ner själv och då dog jag. Så, ja. Jag vet inte hur jag ska klara mig ner. Ja just det, jag gjorde så här förut. Vänta. Det ska finnas en plattform här någonstans. Kanske där. Håll köpt. Ja, just det här var det. No, tror jag. Bunny jump. Det kanske finns någon vapen här uppe. Det borde finnas. Fett skönt att möka ibland. Mellanort! Kört man!